Pascaro. Bam. Alltså vad det är? Men snille. Wow. Vad i helvete? I land som du överlever. Best strat ever. Bort! Bort! Men crouch blödning! Åh! Oh! Va? Jag vände den där om! Alla fick varsin stajp. Alltså vad är det här? Du får! Men f*** you! Oj vad ägna blir! Nej! Nej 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 nej! Åh nej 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 nej. Men ladda upp den då! Va? Nej, jag måste nysa! Ja! Nej! Alltså inte där i CP. Va? Det där spydde jag häst av. Men alltså jag vill. Men kan ni utsätta varandra för pain istället för mig? Fick jag inte om. Hjälp mig Tim, hjälp mig Tim! Åh oh, herregud. Varför står det yes? Jaha. Det där ska vi inte köra igen i 2013.